10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Nu är det tid att sätta igång, att lära mig om Bibeln och sånt. Träffa syskon i Guds stora familj. Och nu ska jag dansa, skratta och le. Lyssna på spännande berättelser. Be till Gud och höra om allt han gjort för mig. Nu är det dags för Sannas kul. Ta med dig din kompis, nu rockar vi loss. Nu är det Sannas kul. Hänga med Jesus och bara. Nu är det Sannas kul. Drama, dansa och sjunga en sång. Så missa inte festen, för vi vill ju ha med dig och dig och dig. Så häng med. Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till Söndagskul. Eller så kanske du är här för första gången och då är det superroligt att du är här. Eller hur, Frasse? Ja. Yeah. Du är lite blyg idag. Jag är lite blyg idag. Jag vet inte vad det är med honom. Han är lite... Kan du komma fram? Om du vill så. Du får komma fram. Hej alla barn. Jag vill säga hej till alla som kollar på Söndagskul Play. Hej, vad kul att ni tittar på Söndagskul Play. Det var jätteroligt. Lite mer energi. Men har du pratat med den? Ja, det har du nog gjort. Det tror jag känner dig. Men ja, du... Ja, jag pratar. Men du, har du gett en kärlek? Kärlek menar att vi ska kramas? Nej. En blomma behöver vatten, solljus, näring, kärlek. Prata med den. Ja, nej, det har jag inte gjort. Och den har ju stått inne förstås. Den har inte sett solljus på hela tiden. Men vet du vad? Du måste ta hand om din blomma bättre, annars blir det inte bra. Men tack snälla Birger för dina goda råd. Du vet ju bäst. Men nu ska jag ta hand om min orkidé på det bästa sätt jag kan. Gör det, så planterar jag mina bollhortensior. Ja, hejdå. Vi ses. Hej! På huvudet och log. Var inte rädd, sa han. Gud har gett mig mycket arbete att göra. Jag behöver medhjälpare. Medhjälpare som du och dina vänner. Hittills har ni varit fiskare. Men från och med nu ska ni fiska människor också. Och hjälpa till att föra dem till Gud. Sen steg Jesus ut i båten. Och gick fast över stranden och sa: följ mig. Det var en berättelse. Fiska fisk, det vet jag hur man gör. Det är ju lätt. Man har ju stöd. Man har en fin krok. Sätter på lite god mat. Och sen letar man upp fiske och så kastar man ut. Men fiska människor. Hur gör man det? Har ni någon idé? Det låg någonting mer här. Vi ska se. Men du, kolla. Ha. Du... Jag tror att ni kanske har hittat svaren, men här låg det några tips. Kolla! Det man kan göra för att fiska människor, det är ju det här. Man kan leta upp en kompis och sen kan man berätta för den kompisen om Jesus och vad Jesus gjorde. Som en sån här berättelse som vi precis läste. Och sen så kan man ju faktiskt prata med sin kompis eller en annan kompis och ta med den personen till kyrkan. För i kyrkan så berättar vi om Jesus. Eller hur? Och är man duktig på att sjunga eller spela instrument, då kan man göra det. Och på så sätt berätta om Jesus och vad han gjorde. Och så om man är duktig på att spela drama, och då kan man ju verkligen göra sådana saker. Och det ser ni att där står det en massa ungdomar och barn och lyssnar på den här berättelsen som de här killarna håller på framför. Och sen så kan man ju också be. Man behöver inte säga jättemycket, man kan be tyst också. Det är också ett sätt att liksom arbeta med att vara människofiskare. Du kan göra praktiska saker. Du kan hjälpa till, bära saker åt någon som behöver. Eller du kan måla eller hjälpa många på det man behöver hjälp med. Och så visa och vara en bra människa. Precis som Jesus sa att vi skulle göra.
Eller så kanske du är duktig på att skriva saker och skriva berättelser. Då kan du berätta om vad du har upplevt själv så att andra kan läsa om det. Det. Ja du. Kan man göra båda sakerna samtidigt då? Både fiska fiskar och fiska människor. Jag tänkte jag ska försöka, så får ni försöka hemma hos er. Så att jag sätter mig här och fiskar fisk. Så får vi se om det kommer förbi någon kompis som jag kan fiska människor med också. Så kan ni prova hemma hos er. Hej då! Ni kan starta hur mycket ni vill. Ni får starta högre i sådana fall. Jag vill ha lite mer. Ni får jobba högt i sådana fall. Nej, lite högre kan ni. Lite högre. Och nu var gick det högt. Oj, vad ni skriker där. Oj. Okej, jag ska berätta. Det var så här. Det var så här. Vi tar ifrån början. Jag tyckte att det var lite stökigt hemma. Och jag tänkte, det är alltid någon som storstäder. Jag får alltid göra det här grovjobbet. Och Leffe och Flamsan, de bara leker och stökar till. Och jag får ta ansvar. Så jag tog mitt ansvar och tänkte, nej, nu är det ingen som har lite tvättat gardin länge. Nej. Jag tänkte jag skulle stryka till dem lite. Så jag ställde mig upp på en stol som var lite, det var en liten pall kan man säga. Det var liksom tre sådana ben och en var lite vinglig så. Men jag har ganska bra balans och kroppskontroll, så jag tänkte, inga problem. Så jag går där, så är ju sladden till den här strykjärnet. Det här är inget som ni ska prova hemma, barn. Det är bara vuxna som får göra. Och då inte de heller. Nej, ni har inte hört det. Man ska inte ta ut något i förskott, som jag brukar säga. Då tog jag strykjärnet och sladden var lite tajt och pallen var lite vinglig. Så står jag där och ska stryka på gardinerna för de skulle bli fina. Och då när jag ska stryka till, då klickar sladden ur och jag brankar ut rakt genom glasrutan. Och så slog jag i huvudet ute på asfalten utanför huset där jag bor. Så jag fick åka lite sån ambulans och de plåstrade om lite. Så jag ska ta det lite lugnt nu och vila lite sådär. Så ta det lugnt nu och städa försiktigt. Ha en riktigt bra dag, så ses vi snart igen. Hej då!